Ja, tjena på alla sändare, One Genomack. Jag verkligen ska just du där och tillbaka till en helt ny video här på kanalen idag, som ni ser framme på skärmen. Så ska vi regera once again. Idag ska vi regera på Best Fortnite Instant Karma Competitions nummer 6. Så dra ett en fet like på videon. Vänta, dra en fet like. Gör det nu, all right. Så, 20 gång. Och kommentar också, droppa kommentar också. Vad, liksom, tror ni på karma? Jag tror på karma. Är man snäll så får man någonting tillbaka. Så jag tror på karma. Tror ni på karma? I do. Så är ni. Du är tillbaka. Så är ni då, nu kör vi. Let's go. All right. Skål på er. I'm coming. What the? Is that Tom? Oh, Tom, you know what, bro? Tom, what is wrong? Tom, you know what, bro? Oh. Yo, you really got shooters out here, bro. Sådär går det, brorsan. Är man kaxig så blir det sådär, brorsan. Snipes, bro! Kolla nu, kom och skratta. Oh my god, I'm nuts! Wow, punch him! And you're done. Okay, that's fine. Jag säger det, karma finns där ute henne. Believe me, for believe hippie. Me. Watch this, hippie, watch this. Ja, eller watch this. Bye. Chappy, you're not sniping me, man. Come on, Chappy. Det här sett, fan. Just det här jag sett, tror jag. Oh my god. He's definitely sitting behind the wall. Yeah. Har jag kollat på den här videon? Ingen aning. Kommer du ihåg? Jag kommer ihåg just det där klippet. Inte den här. Nej, det här är inte. Yeah! Bop! Ni är det klart. Spring. Nu kommer han där. Ja, så är det. Oh, sjukt. Oh my That's god. Good, bitch. No! Give me your shit. Thank you. ETB, you suck. What? I'm about to get placement. Come on, 200 ping. You suck. Nu dör det. You suck, bro. Hey, hey. I'm about to get placement right now. This is crazy. Oh, shit! No. Are you fucking kidding me? I died. Are you fucking kidding me? Oh my god, get wrecked! Let's try my dodge skills are insane. God. Have you seen it? Just kidding. I regret everything. We need your help. Oh, I landed right on this blue tag. I regret everything. You're pissed. So you're just standing there and pissed. Open it up. Hello. I didn't mean to do that. Are you fucking kidding me? Don't do that, my friend. Progression. Fucking idiot. Suck it. Blows. C4. Ooh. No! Don't die, save it. No! Dead inside, bum. Oh my god, alltså. Never do this in Fortnite, bros. Never do this. Karma is a bitch, you know? Fucking... Liknar Logan Paul lite grann då? We did it again! Woohoo! I'm just a better player. Storm, though, it's okay. We're okay. We gotta. Oh no!
Oh my god. Kan du gå tillbaka? Kan du gå tillbaka? He died to a trap! He died to a trap! What a fucking bot! His attack? Nah. When I play for spots, I run. Oh my god, that's a. Oh my god. Dude, 200 pumps me. When I play for spots, I run pump usually. Putain. Attention, parce que. Karma! Karma! Come on, you wanna fight, bitch? Oh, okay. You wanna fight? I got shot in the head! Get wrecked! Kubo SB, låt mig se vad jag spelar. Jag vill skjuta ut den, men det gick inte så bra! Jag vill bara kan stå då. Win this game easily, just positive, positive conversations to myself can lead to hitting all of my shots. Watch this. 3-2 and a. Oh! DK, you got served. Oh! I'm getting raw. You see those edits? Are you fucking shitting on my dick? This shit, man. It's fucking nothing. It doesn't mean anything for me to edit like that. I'm getting yo. I'm not gonna lie. Did you guys see me yesterday? Nana group with a lot. Type box, 12 box, SWAT. I have a launch pad, which means I can just fly at you, and you can be nervous. Oh, I'm gonna be lost. I'm gonna be lost. I'm gonna be lost. Oh, you did not. Nej, kommer dö, nej, kommer dö. Nej, ett slag till. Han ska dö typ ett slag till. Ett slag till. Sätt i, stall. Stay it. Det är double snipe. Homie, you wanna see your family, homie? Y'all wanna see your family? Boy? God, I'm them pockets, man. Fuck up over here, man. Jag hatar att man tar upp folk sådär. Och så kommer du även, då är du död liksom. Det är helt omöjligt att döda någon. Har det hänt dig någon gång att du liksom tar upp någon såhär? Och sen kommer någon spelare och du dör. Lay the bitch, you ain't touching me dog. Yeah, try down in me. Try down in me dog. Jag säger, alltså älskar karma alltså. Jag har hänt mig flera gånger. Det här klippet känner jag också igen. Har jag kollat på det här klippet? Jag kommer inte ihåg. Amigo, no esperamos. Teammate on the roof of dog. You're new to face. I might Kingsman this dude. I lied. Nope. I lied. Nope. This kid's a douchebag. I'm sitting in a box. What are you gonna do? Jump into my box? That's original. Come on. I like it. Let's run it. Let's run it, bro. Oh, I missed. Oi. Wow. Oi. Okay. Oh! Bye! Come that's here, so come cool. Here. Oh, nah, man. Keep running. Keep running. Keep running. Yeah, what's up? Oh! Ooh. No! What's up? Oh, man! Wow, you're big mad, bro. Like I said, dude, this guy is literally Albert Einstein. That's how fucking smart he is. You see that? Wait! I didn't have health. I'm not playing a siphon game mode. I needed to heal. Vad säger det? Karma. No.
аптеку отдай. Сейв сначала. Давай аптеку дай. На. Я подберу. No. Oh my god. The moment. Oh, alright, well, if you're gonna pull the smokes, I'm just gonna sit in your smoke. What? Smoke? I'm gone, bro. And no one here, dude. Snälla, håll om min smoke. What? Snälla, håll om min smoke. Jag är fall. Huh? Oh my god. Ooh. That's still the best. Riktig nice sniper. Alltså. Nej. What? I need help. Va? Vägra dö eller? Oh my god. Alltså det har hänt mig flera gånger. Man skrattar sen bara nej. Inte okej. Okay. Låt mig vara en sekund, okej? Okay? This guy's literally dog shit. Alright man, that's a stupid ass way to open the season, man. It's so typical, man. I'm getting drunk. Det är så jag. Är Domnit slogan bakom mig? Domnit? Är du med Vina Domnit? Där är videon, då har videon slut hörni. Hoppas att ni verkligen gillar den här videon. Glöm inte att dra en fet like och så om det blir mycket så här reaktionsvideos. Men ibland så blir det så. Men jag kommer göra mycket mer content nu framöver och bara ge content till er. Men hörni, glöm inte att dra en like och droppa ett annat kommentar. Och glöm inte bort att min musplatta och min ex-gamedryck som ni klickar i beskrivningen. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra nu, tjena!